Ja, jag tycker det. Då tar vi nästan att de har som du vill. När hjärtat skriker ett ja, då är det fan vad. När natten blivit idag, när alla vänner gått hem, då är det en som står kvar, jag känner fan vad. Bussplatsen, och jag sätter där typ en kvart, tio minuter. Och väntar på Moa för hennes buss går 59. Så att, nu kommer Moa. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. A real gangster ass nigga never runs his fucking mouth cause real. Nu är vi på ICA och handlar godis slash dricka inte ikväll. Ja, men vi vet inte riktigt vad vi ska ha, för vi ska ta hand om det. Alltså, vi kör typ bara på budget. Oj, jag kommer att tappa din kamera. Kolla, vi köpte budget, ICA, ICAs Air Life. Sen ska vi typ ha chips och sånt, och, eller alltså mat på. Jag brukar äta olika. Lodis. Ja. Du kan hålla in, vi ska sätta oss i hamnen, så ska vi prata skit. Ja, det kan vara havas land. It feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his call. The struggle with hair. Jag ska fan raka av hår alltså. Alltså, jag pallar inte med hår. Jag ska Hur många vill du ha då? Fyra. Fyra? Mm, fyra. Lite skoda. Kommer jag göra sånt där. Tycker jag alla, eller allt som andra tar det är äckligt. Och de där? Kan man ta de hundra? Badass. Och så... löständer. Men det har redan tänder. Men väl fler tappar och så där. Vad sa du? Nej. Åh, man är jättesmart. Och tappar godispåsen igår. Men jag höll den så här. Sen bara gick påsen sönder. Och så ramlade min favo. Nå. Vi är på väg till hamnen och ska sitta där och prata. Vi fick gå under taket för nu börjar typ spärrarna tänkte jag säga, men det regnar i alla fall. Nu står vi här och ska göra någonting. Jag inte med Sverige. Filmar jag? Ja, det gör jag. Fail. Jag pallar inte med det här landet alltså. Inte jag heller. Det är ju samma sak var i Stockholm igår kväll. På natten. Fan, vilken är min? Jag har inte drack någonting av min. Det där är nog min, tror jag. Okej. Okay. Så lyckte jag på det. Ja, men i alla fall. Men sen så ska vi hem till mig för att kolla på film. Och mysa. Look at this beauty. Ja, hej då. För att dålig vloggar. Nu sitter vi här inne. På det här stället. Nu är hemma hos mig. Det är riktigt mysigt här. Nu ska vi välja film. Eller hur? Fast vi kommer inte kunna kolla så länge för jag ska ju hem. Så. Ja. Vi kan hinna kolla till den i alla fall. Jag ska bara mysa och kolla till godis och sånt. Och dricka och... Vad har du mysigt? Mys. Ja, det är första gången jag har små också så det är nice. Yay! Okej, så här är det. Jag skulle precis ta bussen hem, alltså tvåan mot navet. För att sen ta bussen mot Timrå, som är 120.
Men bussjärn här i Bosverigen. Men åker bara förbi och jag såg. Du skulle sett hur patetisk hon såg ut. Hon bara så här, var på väg till, oj, var på väg till så här, där och in. Ja, då kör du förbi och hon bara. Alltså jag orkar inte. Jävla bussjärnar som bara åker förbi. Jag hatar sånt där. Det är alltså, inte, så, alltså sådana som han, de borde inte få köra buss. Nej, verkligen inte. Alltså, det är så jävla på idiotiskt att hålla på alltså, och bete sig sådär. Det har hänt mig också, så är du inte ensam. Jag som hade tänkt åka hem och redigera videor. Helt bra. Bara vänta på nästa då. Du bara ska springa fram såhär. Awin mawa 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 awin m